Hallå allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra ännu ett smaktest av Coco Cheese. De nya chokladtäckta ostbågarna från OLV. Coco Cheese. Jag följer mitt lokala Hemköp på Facebook. Och då hade de lagt upp en bild på det här. På de här Coco Cheesen. Och då skrev de, har ni smakat? Vad tyckte ni? Och det var jättemånga som skrev, supergott, jättegott, köpte ett pack igår, jättegott. Och då bara, jaha, tänkte jag. För jag har liksom känt mig äcklad när jag har sett dem här i affären. Men då tänkte jag, då måste jag väl prova att köpa dem då. Om det tydligen är så gott. För vi tycker ju mycket om de här, vad heter de, Linné? De här chokladtäckta nachochipsen eller vad det nu är. Skruvar från OLV, vad heter de? De chokladtäckta majschipsen. Strut? Strutarna säger vi. Strutarna säger vi. Så heter de, ja. Just det, vad fel vi hade. Då öppnar vi den här påsen. Jag är inte världens största fan av ostbågar. Jag föredrar chips, ärligt talat. Men det finns de här runda ostbollarna med nachosmak. De är goda. Men vanliga plain ostbågar är jag inte förtjust i. Så det här ska bli kul. Då tar vi första testet av. The smelling test. Okej, det luktar bara choklad, Ninni. Det luktar bara choklad. Det luktar inte alls ost. Fresh out of the bag. Okej, jo, det kommer en hint av ostbågslukt. Här har vi det. En liten pinne, så att säga. Då tar vi första smaktestet då. Inte illa. Det här är snarlikt de där från OLV. Snarlikt. Om jag inte hade vetat att det här var ostbågar, då hade jag gissat på att det var de från OLV. Det hade jag faktiskt. De är snarlika. Det smakar knappt ostbågar. Det smakar ju mest choklad. Och kolla här! Wow! Vilken cool. Ser ut som en skalbagge eller någonting. Tummen upp. Det här var gott. Om ni gillar de där, då kommer ni gilla de här också. Som det står, sött, salt och krispigt. Det stämde väldigt bra. Det smakar nästan också som choklad med havssalt. Det där lilla stinget som kommer av havssaltet. Det är typ det man känner här. Väldigt lite ostsmak. Påminner främst om majschips. Och havssalt i stort sett. Så det här kan jag rekommendera. Det var gott. Prova om ni är intresserade. Det var gott. Tummen upp. Jag trodde inte jag skulle gilla det. Det trodde jag inte. Men jag gjorde det. Fan, om jag ska betygsätta dem. Jag sätter dem på 4 av 5. Det gör jag. 4 av 5. 4 av 5 ostbågar får de. Har ni smakat dem? Lämna gärna kommentarer nere i kommentarsfältet. Det vore kul att höra er åsikt. Det har kommit så många roliga nya grejer att smaka. Pepsi-smaker, kolasmaker, majschips och ostbågar och liten datten. Det är roligt. Okej, tack för att ni har kollat. Vi ses nästa gång. Ha det så bra. Hej då!